Hej och välkomna till del 10 av Jakob Kihlströms jul. Idag är det dags för svaret på tittarfrågan. Och det rätta svaret är Heart of the Sunrise med Yes. Då var det dags för låttips nummer 10 som är just Heart of the Sunrise med Yes. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt låttips och då är det också CD-fredag igen. Missa inte det!